Boken förklarar allt. Gränser, vilja, öde. Vi är inte bara begränsade utan förslavade. Det finns ingen vilja. Allt är förutbestämt. Det finns inget som skiljer oss från maskiner, datorer, kuggdjur. Vad kallas det kramptillstånd i tjocktarmen som kan drabba spädbarn? Sju. Är det bara jag som vet? Är det bara jag som inser att detta egentligen redan har gjorts? Att den här sammankomsten inte var något spontant som vi själva kommit på? Att allt det vi säger redan har sagts och lagts in i tidsaxeln? Är det bara jag som kan bryta mig loss? Simon, alltså jag har tänkt, en hel del faktiskt. Och du vet att ikväll, det hade varit ganska mysigt om, du vet, vi är alla kuggdjur. Jag ser det nu. Förstår att vi är alla slavar för systemet. Att vi alltid är manipulerade, planerade och tvingade att lyda. Jag har blivit tilldelad en gåva. En gåva som låter mig tänka utanför systemet. En gåva som låter mig förstå den grymma sanningen. Vi är alla kugghjul. Och jag är vår befriare. Om inte du vill ikväll så är det klart att du måste befria henne. Om du älskar henne, måste du befria henne. Jag vill inte. Jag måste.
Hej.